Nej, men det är väl helt enkelt att vi har helt enkelt, jag anser att vi har misslyckats. Vi är ändå ett stort antal som har avlidit helt enkelt, och det är ju fruktansvärt. Det är någonting som vi alla lider med, tror jag, att vi inte har kunnat hjälpa dem, och det är ju en ganska, ja, ska inte säga, men det är tråkigt. Det är helt enkelt bara fruktansvärt tråkigt. Känner kungen med alla familjer? Och... Ja, självklart. Man känner mig alla, självklart. Det är svenska folket och, som har lidit kolossalt under svåra förhållanden. Tyvärr, det går, ja, det är otäckt att tala om det här, men...